Sen ett take three. Välkommen till en liten instruktionsvideo för dig som vill friska upp lite där hemma. Kanske sitter du ensam i en bil och färdas framåt. Då kan det vara bra att göra lite extreme sport footbath. Ja, det där ser ut som någon blir riktigt våt. Om du också blir våt där hemma när du gör footbath extreme sport, då tar du fram din lilla telefon så här och så filmar du dig själv när du gör detta. Du lägger upp det på internet och taggar hashtag dagens selflove. Det blev häftigt. Nej, rullar vi bara. Nej, inte nu just nu, men vänta. Jag kan spela in igen lite kortare då. Mm.